Björn Linder i studion som sagt, och vi ska prata några ord om det stora som hände i söndags. Vi ska börja med att säga hjärtligt grattis då, först och främst till prestationen Björn, att få med två stycken treåringar till kriteriet, och naturligtvis till den själva segern. Hur många treåringar började du året med? Jag hade 7 stycken från början. Och fort bok till kriteriet, i det ljuset är det ju en ändå större prestation. Är du nöjd? Ja, jag är jättenöjd. Kan du berätta hur det känns? Har du hunnit summera det någonting? Ja, det har ju varit en tung natt, men jag tror nog att den rätta glädjen kommer nog när jag kommer hem och får sätta mig på baksidan på huset och fundera på det här, men jag är helt nöjd. Jag förstår det. Hon var ju utomordentligt bra. Hon har varit bra förut, men jag tyckte att hon var bättre än någonsin, måste jag säga. Har du specialpreparerat henne på något sätt? Nej, jag kan inte påstå att jag har gjort, utan jag har försökt hålla henne i en fin form och bra författning och haft henne att trivas. Och hon visar ju verkligen att hon gjorde det igår. Ja, hon är ju, som vi pratade om i segerintervjun också och även innan tävlingen, var hon den mest rutinerade med sina 18 starter i det här fältet. Och ja, det har du redan berättat att det tror du har betydelse. Jo, det måste ju ha, alltså ju mer matcher man har gått, ju hårdare blir man ju. Ja, och vi har också pratat om Prips dubbel, det är väl någonting du ser fram emot också, hoppas jag. Ja, en Prips gör ju inte ont ibland, så att, och får man sen två, då blir det ännu godare. Hörru du, vi ska ta och titta på loppet igen, Svenskt Travkriterium igen alltså, och den här gången då med dina egna kommentarer. Här är ni då på väg upp bakom startbilen. Vad tänker man på i sånt här ögonblick? Ja, man har väl bara just så här att allting ska gå iväg och ingen häst ska bråka och att allting ska fungera så att loppet får gå iväg direkt. Va? Det är ju också väldigt viktigt att inte det blir något strul och någon käkar som går sönder eller att det händer någonting. För det blir alltid, man är ju laddad för en start alltså. Och sen om det då händer någonting då kan det ju röra till ritningarna, men tack och så gick det ju vägen direkt. Men du ser rätt så avvaktande ut där. Du väntar på att de ska ta sig in. Ja, jag var väl lite inne på att se vad Goop skulle göra om han tordes ta rygg på Hugosson. Och det gjorde han ju. Och då gick jag ner lite grann för jag tänkte ta rygg på Glenn ett tag. Va? Men sen såg jag att han backade lite grann med... De är iväg, vi har invändigt ett ville hål långt utifrån. Count of Luck, va? Och då tyckte jag att det var inte så dum rygg det där. Det var väldigt trångt efter en 100 meter, men travsäker och lätt att placera som hon är, så var det inga större problem där, men det var väldigt trångt där. Och här har du då placerat henne i den rygg som du sen skulle behålla bra länge. Ja, det var en väldigt bra rygg och han tillhörde ju favoriten och det är ju en önskeposition. Vad tänkte du på här? Hon sitter som ett frimärke i ryggbånen. Ja, jag hade bara en sak i skallen, att personen, ja, den ryggen ska vi ha, då kan vi vara väldigt långt fram och hon får inte släppa greppet här alltså. I det här läget och senare när själva accelerationen kommer från Crampton Lux sida, så sitter hon kvar i ryggen. Smackar du då eller följer hon bara med automatiskt? Nej, hon var på en kanondag alltså, hon bet sig fast, jag behövde inte smacka, jag behövde inte köra någonting alltså. Så det var en underbar känsla hela tiden, för att hon löpte så lätt och fint. Va? Ja, hon såg väldigt smidig och fin ut. Här har du dessutom ganska god överblick över de andra. Konstaterar du någonting i det här läget? Ja, jag hade ju kamrat här ner på insidan och vi hade ett litet snack om vi ska åka till Norge. Så vi hade ett litet snack om resan ett tag, för det var ganska lugnt en bit. Menar du det? Så vi satt och pratade framtiden. Ja, vi har det. Ja, det är roligt att höra att man kan vara så kopplad i så pass stort. Ja, sen frågade Tom, vem fan är det som är i rygg? Ja, det är min. Ja, då så, du är lugnt. Sedan har vi ett sista par bestående av Tom. Ja, det händer inte mycket. Nej, det gjorde inte det. Och det är alltid bra när det är sådana här stora lopp när det inte händer så mycket. Inga diskningar och inga överkörningar, utan det var ett bra storlopp. Alltså, ingen var arg på varandra efter mål. Alltså. Det är många här som ser bra ut, har krafter kvar. Ja, men ändå så var ju tempot rejält uppskruvat ändå, alltså det är ett fantastiskt lopp hon gör. Nu går ju han ut här med
Anton Luck. Och du ser att hon är nästan som krullar håret på honom på bort och långsidan. Ja, hon följer verkligen. Ja, direkt. Alltså hon var ju helt underbar. Va? Här, hon bara smiter med. Alltså. Och det heller, jag menar, du spackar inte alls. Hon följer bara. Nej, hon bara följer mig. Jag behövde inte göra någonting. Va? Sen nu börjar det bli lite problem här. Alltså, för att Johansson som är, var ju på väg att orka hålla mig kvar ute. Men jag har som tur så jag får gå ner igen. Va? Och vilarna. Nu rycker jag propparna. Och då har jag ändå norskhuvudlaget kvar. Va? Och det har jag tagit tag i remmen nu. Va? Och så rycker jag upp lite grann som ska känna att gubben är vaken. Kollar utåt, kollar inåt, uppåt. Det var inte så många nu som skulle ha med det här att göra med än jag och Kontor Lack. Och nu kommer Linder till attack här kraftigt. Och som ni ser så skjuter jag på rätt bra med mina 94. Och det hjälper i det här läget. Och här är det klart. Ja, nu är det ju helt klart. Absolut. Där kom gesten. Ja, det var helt fantastiskt, Björn. Det är bara att återigen buga sig och önska en trevlig resten av året förresten. Vad ska hon göra under året? Det börjar bli svårt nu. Ja, det är ju så att om man nu ska ha någonting att klaga på så är det ju så att treåringar som springer in pengar, de blir ju belastade med 20 meter hit och 40 meter dit. Det tycker jag är lite snett. Vi måste börja satsa mer på alltså treåringar möter treåringar. Mm. För ska hon gå ut nu i gulddivisionen här, då blir det ju svettigt, va. Men jag tycker att hästar, vind och vi, alla de här som är bra, de ska möta varandra i årgångslopp mera. Och okej, okay. Det kanske blir en som tjänar väldigt mycket pengar, men det ska han ju göra i och med att han är bra. Mm. Ja, nu är det ont om årgångslopp. Nu är det så sent inne på säsongen. Nu börjar det bli slut. Ja, men funderar du på att låta henne ta det lugnt? Eller? Det får vi se. Det, jag vill kalkulera med henne att hon skulle göra som 3- och 4-åring toppprestationer och så sen träffa någon trevlig kille och få nya för som kommer in i träning. Mm. Och jag är inte mycket för att märrarna ska gå till de blir väldigt gamla sådär. Det tror jag inte på, utan de ska in i aven i tid när de har presterat mycket bra. Sympatisk inställning. Och därmed ska vi överlämna dig åt din familj som finns här i kulisserna. De är här samtliga och tittar på det här nu. Och ni ska få åka hem i lugn och ro till Boden. Tack för att du kom hit och igen hjärtligt grattis. Tack. Här är du. Ja. Jag har lagt ut över platserna här. Nu tar vi då. Mm. Det här tycker jag var bra för det känns inte som att det är någon som ser på.